Välkommen till På plats i historien, en podd från Statens fastighetsverk. I tio avsnitt, ett för varje avsnitt av SVTs historien om Sverige så nördar vi ner oss lite djupare i just platserna vi ser och inte ser i programmet. För det är så här, du och jag och alla andra människor i Sverige är faktiskt delägare i allt det som SFV förvaltar och tar hand om. Det vill säga massor av slott, ruiner, byggnader, lämningar och mark. Jag heter Malin Åkersten och jag vill veta mer om allt. Så För att få svar på allt jag undrar över så kommer SFVs experter att finnas med mig i studion. Först ut i avsnittet om stenåldern så har vi med oss Magnus Reuterdahl arkeolog och tillförordnad enhetschef på kulturmiljöenheten på SFV. Hej Magnus! Hej! Du, du är ju expert på de här riktigt tidiga epokerna. Så vi kommer ju hänga några avsnitt framöver. Precis. Men jag tänkte börja med att fråga, hur många benknutar får avsnitt ett av dig? Jag tycker det är ett ganska bra avsnitt. Jag tycker det är en snygg produktion. och man får med väldigt mycket. Dock är stenåldern en väldigt lång period. Och jag skulle nog gärna se kanske två eller tre avsnitt för att verkligen fördjupa sig i det. Sen kanske jag inte är riktigt rätt publik för, för just när ser den på det sättet. Men jag skulle ändå säga fyra till fem benknotor är det värt. Men det är faktiskt väldigt intressant det du säger om att det är så lång tidsperiod. För att för mig är det ganska svårt att fatta liksom, hur långt det var, kan du hjälpa mig med det på något sätt? Jag kan försöka. Ah. Man, man kan ju tänka på generationer. Och man brukar säga att en generation kanske är 30-40 år lång ungefär. Och då, om man tänker man så så har det bott kanske 500 generationer i Sverige sedan de första personerna kom hit. Utav dem har ungefär 370 generationer levt på stenåldern. Det är ganska mycket utav 500. Oh, wow, ja verkligen. Och då kan man jämföra att man brukar dela upp stenåldern i två delar, jägarstenåldern och bondestenåldern. 270 utav de 370 levde under jägarstenåldern. Jaha, så det var bara, bara 100 generationer då under bondestenåldern? Nå något sånt ungefär. Fast 100 generationer, mm. det är sjukt mycket. Ja, Särskilt om man tänker att det är bara 17 generationer sedan Gustav Vasa var kung. Okej, nu snurrar det lite i huvudet på mig ändå. Och vi ändå. har bara haft, levt med bilar i fem generationer. Oh, wow. ah, det är så sant. Det, ser man det perspektivet så är det, en, ja, det är en väldigt lång tid. Verkligen. Men du, det slog mig lite grann när jag såg det här avsnittet att det handlar ju om stenåldern men jag tyckte det var liksom mer ben än sten. Varför heter det liksom inte benåldern? Arkeologer har ju döpt de olika tidsåldrarna efterfrån de, efter de fynd man har hittat mest. Och det man inledningsvis hittade mest var sten. Stenyxor och olika former av stenverktyg, slipverktyg, knivar, skrapor etc. Men du har helt rätt i att ben är en av de väldigt viktiga råvarorna man har. Sen finns det ju råvaror som kanske har försvunnit som hudar, som jag tror var jätteviktiga. Senor som man gjorde rep och snören av, Sen kan kan finnas kvar i avtryck och lite snö på i pilspets, vid pillar och pilspetsar. Trä har ju varit ett jätteviktigt produkt också. Så att stenen är det som oftast är kvar. Vi hittar ju så att säga, skräpet eller det som är beständigt. Men du, apropå ben. Kan vi snacka lite om Motala ström? Det var det sjukaste jag har sett. Eller snarare så här. När jag tänker på Motala. Efter det här avsnittet, då kommer jag bara tänka på polade skallar. Jag förstår det. Jag var med när man grävde där. Jag var inte med jag grävde själv, men jag jobbade runt omkring i området. Och det är ju ett spektakulärt fynd. Det är makabert vid första anblicken. Man tänker sig de här skallarna som är pålade och sitter kanske över en vattenspegel om man ser dem. Men man kan också fundera på det på andra sätt. Det är ju någon form av rituell funktion bakom det här. Sen vet vi inte riktigt om det är för att tillbe gudar eller för att de som har dött ska kunna gå vidare eller om det är någonting annat. Men det är en fantastisk plats. Och I i Östergötland har vi många sådana speciella platser, mycket på grund av bevarandeförhållandena. Vilka då? Kan du några fler? Ja, men vi har ju de som är vid Motala som vi pratar om nu. Där är bevarandet mycket på grund av att materialet ligger syrefattigt under lera. Så man allting har bevarats. Sen har vi i Dags som ligger lite längre söderut vid Omberg. Där vi har fantastiska stenlämningar under mossan. Som man hittar efter att man har brutit eh, torv. Jaha, det är därför. Och sen så har vi Alvastra polbyggnad som är en av de mer kända stenåldersboplatserna. Och den ligger i den sydligaste änden av Dagsmossen. Okej, okay. men vad är, vad, vad är en polbyggnad? Ja, en polbyggnad är något väldigt speciellt. Det här är en unik plats, skulle jag säga. här uppe. Det finns liknande platser i Schweiz och i Österrike, i södra Tyskland från ungefär samma period eller lite tidigare. Eh, går man fram till ungefär samma tid som vi är här, ungefär 5000 år sedan. Så finns det också i, i, på Irland och i Skottland. På till. Och det man har gjort är att man bygger stora plattformar mm. utav trä. De är, I allvar så det är det två stycken, ungefär 200 kvadratmeter stora var. Man har byggt dem sannolikt i vatten eller åtminstone i ett blött område, alltså en våtmark, en mosse, en sjö som kanske börjar växa igen lite grann. Och den är speciellt på det sättet att det är två kulturer som möts här. Vid. Så vi har en kultur som vi kallar trattbägare, eller trattbägarkulturen. Ja, de såg vi i programmet. Det var ja, de som gjorde så fina mönster på sina trattbägare. Precis, och de är ju de första jordbrukarna kan vi säga i Sverige. Och sen har vi en kultur som kallas gropkeramiska kulturen. Och de är en kultur som börjar lite grann som bönder men går tillbaka i stort sett till jägare, och samlare. Man lever mycket på säljakt, man fiskar, man jagar sjöfågel. Lever framförallt ute i kustbandet. Men någonstans här så bygger man den här pålbyggnaden. Antingen tillsammans eller på något sätt i någon form av samverkan. För vi hittar fynd från bägge de här två grupperingarna. Och Vi vet inte exakt vad man använt pålbyggnaden till. Man har troligen inte bott på den så det är inte en boplats på det sättet som man tänker sig att här slår vi ner våra bopålar och bor. Utan det kan ha varit för någon form av kultisk handling. Det kan ha varit någon form av eh, handelsplats eller utbyte av tankar, idéer och kunskaper. Det tar ungefär 40 år att bygga den. Och det kan vi se på träet, man kan göra dateringar på, på träet. Det är mycket sådana träd som fälls under kort tid. Och sen kanske den har fungerat i ett hundratal år. Sen brinner den. Jaha. Och i slutet så använder man den som en form av begravningsplats. Vi vet ju inte varför den brinner, det kan vara en olycka, det kan vara någon form av att kanske det kanske blir en konflikt mellan grupperna. Mm. Eller så är det ett sätt att offra platsen. Alltså nu har han spelat ut sin roll, då för över den till gudarna. Oh. Så att man kan tänka sig flera bitar eh, på, på dessa Jag Och tror har det förändrats över tid. Men varför byggde man det på en, liksom en, en, en våtplats? Vatten är i förhistorien en väldigt viktig del. Eh, vi kan se det tydligare när vi går lite framåt i tiden mot bronsåldern. Men många boplatser vi har, de ligger vid vatten utav olika slag. Det kan vara strömmande vatten som uppe i Mottala. Ja. Eller det kan vara vid sjöar, det kan vara vid åar, vattendrag av olika slag. Och vattnet är ju en viktig del, både för att du har en resurs i att du kan fiska, men också att de fungerar som vägar. Vintertid när fryser så är det väldigt lätt att röra sig på isarna jämfört med att gå i, i skogsmark och då ska man komma ihåg under stenåldern så är det mycket vatten. Man är nästan i ett skärgårdslandskap mitt på det som vi kallar plattlandskapet i som idag är Slätta. Som, som idag är jordbruksmark. Men, men det var en innerskärgård något slag nästan. Det var blött, det var svårt att ta sig fram och när det frös på då kunde man röra sig obehindrat. Aha. Ja, och så hade man väl inte så bra skor heller. Skor hade man. Hur bra de är är svårt att säga. Vi har hittat väldigt få skor, men det finns några stycken på olika ställen. som man klarade sig nog ganska bra vintertid också. Jag tycker ändå den här pålbyggnaden känns väldigt märklig. Det är liksom, jag ser framför mig att det är som två gigantiska dansbanor mitt i skogen. Det är nog inte den sämsta idén, förutom att skogen fanns, har man avverkat ganska mycket. Man hade nog en ganska fri yta med just de här vattenytorna. Uh -huh. men, Annars skulle det kanske kunna vara en dansbana. Det kanske var en del av ceremonin att man, man var uppe på de här plattformarna och dansade eller gjorde någon form av manifestation. Oh, jag, jag tror jag vet vad de gjorde. Kan den här Pålbyggnaden vara som en sån där plats som vi såg i, i avsnittet? Alltså en sån där plats där man så, och ja, har lite mysigt ihop. Det är väl inte helt omöjligt i alla fall. Vi ska tänka att det är inte så jättemånga människor som lever i Sverige eller det som blir Sverige under stenåldern. Så klart, de grupperna som finns behöver ju blanda upp sig på något sätt. Och vi kan se på hur man lär sig olika tekniker. Att man förflyttar sig i landskapet. Man lär sig att slå sten på ett visst sätt på ett ställe. Och sen så några hundra år senare så ser vi den tekniken längre söderut, österut, västerut eller norrut. Så att man, det, det vandrar idéer fram och tillbaka och det är en indikation på att man träffas och möts och troligen på något sätt har utbytet av människor mellan de olika grupperna. Mm. Har man hittat allt då i Alvastra byggnad? Eller finns det, liksom, finns det andra grejer som kanske skulle kunna förändra historien helt om ni sprang på? Man har grävt ut ungefär två tredjedelar. Man gjorde först, när man hittade platsen i början av 1900-talet så gjorde man en första ganska stor grävning. Och sen kom man tillbaka på 1970-80-talet och grävde ytterligare en ganska stor del. Och idag så vet vi att man har grävt ungefär två tredjedelar utav pålbyggnaden och så finns det ytterligare lite områden runt omkring med lämningar av olika slag. Så att det finns ganska mycket kvar. Däremot vi på Statens fastighetsverk är ju inte ute och gräver själva i, i olika lämningar. Utan vårt uppdrag är ju att förvalta och bevara saker för framtiden. Och det gör vi ju även här. Vad så gör ni då? då? Att, ja, framförallt så kan, kan det handla om olika saker. Det kan handla om att man håller nere vegetationen. Det kan handla om att man har gör stigar av olika slag som man får en tillgänglighet eller spänger som man kan gå ut, skyltar, parkeringsplatser etc. Det är det som är vårt primäruppdrag. Sen kan det ju vara så att andra är intresserade, till exempel gjorde man ett antal år här markradarundersökningar och det är därför vi vet hur mycket som finns kvar. Alltså bara vilka, man gör en radar ner i marken och kan se här finns det lämningar kvar. Och det är en del av vår förvaltning att, att se till att de här finns kvar för framtida forskning. Mm -hmm. Har ni fler, fler sådana här fornlämningar som ni har hand om? Vi har ju en massa fornlämningar. Statens fastighetsverk förvaltar ungefär en sjunde del av Sveriges yta. Och på dem så finns det omkring 14 000 kända fornlämningar. Majoriteten av dem gör vi ju ingenting särskilt med, utan de ligger i skog och mark där de är. Och ungefär ett hundratal kan man säga att vi på något sätt vårdar eller tillgängliggör. En del av dem ligger tillsammans med parker eller med, med andra typer av kulturhistoriska miljöer och vissa ligger enskilda som Albasra Ja, Så är det är ni som liksom fyller i de här hällristningarna med röd färg eller? Nej, det gör jag oftast inte det utan det är specialister som gör det som finns på Riksantikvarieämbetet eller som är anställda via museer. Däremot kan det vara så att där vi har hällristningar så uppmärksammar vi när det finns ett behov av att göra det. Ah, så ni är liksom som forntidens ja, vaktmästare? Ja, det finns en vaktmästarfunktion inbyggd någonstans i, i förvaltningsuppdraget. Sen kan den gå åt lite olika håll beroende på vad det är för plats. Men du Magnus. En annan plats som vi fick kolla lite närmare på i avsnittet, det var den här gånggriften. Jag har bott på Irland och där vet jag att där fanns det åtminstone en gigantisk sån där som man egentligen skulle åka och kolla på, vilket jag inte gjorde. Men finns det fler i Sverige? Det gör det. Det här är en typ av gravar, man brukar kalla dem för megalitgravar, vilket är ett antal olika typer av gravar. Vi kan kalla dem dösar eller gånggrifter och så finns det lite variationer till dem och De här finns i stort sett från Spanien, Portugal och upp med hela Västeuropa. Inklusive de brittiska öarna till Skandinavien. Och I Sverige har vi de flesta i Västergötland runt Falköping i Falbygden. Men vi har haft en vid Omberg också. Mm -hmm. I, I vårt favoritområde? <laughs> den låg i in inte så långt ifrån Pålbyggnaden. Mm. Tyvärr så sprängdes den 1916. Vad sa du? En bonde eh, som inte visste att det var en grav. Eh, han, han trodde att det var markfasta block som stod i vägen på hans åker. Så han sprängde bort de här 1916. Som tur var så insåg han ganska snabbt att det inte bara var en samling stora stenar. Utan han såg bendelar och liknande mm. skelett. Eh, och anmälde det här till Riksantikvarieämbetet. Som kom och gjorde en, en undersökning på platsen. Oh wow, det där låter ju helt sjukt. Men hur gick det för den här bonden då? Alltså man har ju haft dåliga dagar på jobbet liksom, men det här? Ja, det kan ju inte varit jättekul. Men han upptäckte vad han hade gjort och han, gjorde det helt. han kontaktade myndigheter och sa att han, han har sprängt den här. Han har hittat benbitar och Riksantikvarieämbetet på den tiden skickade ut någon som började göra en undersökning och tog tillvara på fynden. Från början trodde man inte att det här var stenålder utan man trodde att det här var en avrättningsplats som medeltid för det finns det beskrivet i, i källor. Men ganska snart så insåg man att fynden stämde inte riktigt överens med, med en medeltida begravning och då kom man fram till att det här var rester av en, en dös av något slag, en gånggrift av något slag. Okej okay, men alltså, det, det är klart det måste ju varit omöjligt för den här bonden att förstå att han råkade spränga ett ganska viktigt fynd. Men liksom som ett medskick till de som lyssnar nu. Vad ska man göra om man, om man hittar någonting i sin trädgård som man tror kanske är ja, inte från sig själv eller grannarna liksom? Idag har vi ett mycket bättre kunskapsläge. Vi har en god bild av vad det finns för fornlämningar i större delen av Sverige. Det finns ett digitalt register som man kan gå in på nätet som heter Fornsök där man kan Zooma sig in och titta på sin egen tomt och se, finns det någonting som är registrerat här? Eh, så att Det är ju en del. Den andra delen är ju om man råkar upptäcka någonting som inte finns med där. Och då är det till Länsstyrelsen som man ska anmäla det. Då kan de komma ut antingen att titta eller så kan de titta utifrån registret och se vad är det kanske som finns här. vid och Det som man ska vara noggrann med det är att man får inte gräva eller förstöra de här lämningarna. Utan det behövs ett särskilt tillstånd från Länsstyrelsen för det och då kommer det ut en arkeolog och gör en undersökning. Däremot behöver man inte vara rädd för att någon kommer och tvingar sig in på sin mark och säger att nu ska vi gräva bort det här för att vi har hittat det. Utan det görs om man till exempel behöver bygga ett nytt hus eller en ny väg eller något liknande. Annars låter man fornlämningarna ligga kvar. Lagstiftningen går ut på att fornlämningar ska sparas från för framtiden. Mm -hmm. och sparas alltså på platsen där man har hittat dem? Ja. Okej, okay. så det kanske inte är så många bönder runt om i Sverige som har liksom, eh, undangömt Eh, gravguld eller sånt där som de inte har velat rapportera om. Guld tror jag inte är så mycket, för vi hittar inte så mycket guld. Men däremot stenyxor är vanligt, och de kommer ju från den här stenåldern. Och normalt sett så får man behålla de här stenyxorna. Däremot om man hittar ädel, eller fornfynd av ädelmetall, alltså guld, silver, brons, koppar, legeringar och olika slag. Då är man skyldig att anmäla till, till staten. Det gör man via Länsstyrelsen och då har staten möjlighet att köpa in dem. De har rätt att köpa in dem om man anser att de har tillräckligt högt värde. Om staten inte anser det, då har man rätt att behålla dem. Mm. Så att, men däremot är det ju fynd som man hittar utav en slump. Till exempel att du plöjer en åker eller du gör någonting där man inte tror att det finns en fornlämning. Går du in i en känd fornlämning, då räknas det som ett fornlämningsbrott istället. Mm. Ja, okay. Får man hittelön då? Inte hittelön som så, men som sagt, är det guldfynd eller något som staten väljer att köpa in. Då får man ju en summa för det man har hittat och det täcker metallvärdet plus ett vetenskapligt värde, kan man säga, ett värde på föremålet. Så att, Guldvärdet, om det nu är guld, gånger någonting så att säga. Ah, ja. ah, mm. Det här ska jag komma ihåg när jag ska gräva i vår i min trädgård. Så länge du inte har kända fornlämningar så går det alldeles utmärkt. Okej, okay, så då har vi en sprängd gånggrift. Ja. Har vi några fler? Sprängda vet jag inte om vi har så många fler, men vi har många gånggrifter och gravar av den typen. Ett av de bästa exemplen är på en fastighet som SFV förvaltar i Västra Götaland. På Ekornavallen. Där finns det en grav som brukar kallas för Girommen eller Jätteugnen. Mm -hmm. eh, som är utgrävd så man kan se hur de här gravarna har sett ut. På den platsen så är det också ett gravfält som man har fortsatt begrava under bronsålder och järnålder. Så man kan se gravar av många olika typer. Ja, vad fint. Jag måste fråga om den här jätteugnen. Ja. Är det liksom en grop då bara? Eller? Nej, det här är ju stenmonument som är byggda av stora stenblock. Som i, som i avsnittet? Ja, precis. Så man bygger ungefär som, en, jag kan säga, som ett litet hus med en gång in. Och där begrav man ofta flera människor och ofta under en längre tid. Så det kan vara 10-15 individer som är begravda inne i en sån här. Och det är en plats man då alltså återkommer till vid flera tillfällen, kanske under flera generationer. Okej, okay. men du. Vi har ju rört oss i ungefär samma område hela tiden när du och jag sitter och pratar. Alltså i Götalandslandskapen. Hur kommer det sig att man har hittat så himla mycket här? Mycket där beror ju på bevarandeförhållanden och att boplatserna har legat på platser som idag ligger under mossmark. Alltså det har varit syrefritt, det har varit bra förhållanden för att bevara mycket. Alternativt som vi Motala ström, att man har haft lera och vatten som har skyddat de här lämningarna. Och det gör att vi får hitta ett exceptionella fynd på dem. Det är sällan vi hittar träföremål från, från stenåldern och det gör vi här. De flesta boplatserna om vi tar den, från den mellersta Sverige och söderut ligger ofta sammansvett med kusterna och på de stora öarna i Östersjön. Och de ser vi kanske inte med blotta ögat om det är först när vi börjar gräva. Däremot vet vi ungefär i vilka miljöer vi ska leta efter dem. Hur landhöjningen har gått, till exempel bara de gamla strandlinjerna har gått. Vi vet om var i landskapet man gillar att bosätta sig i många fall. och På så sätt så är det först i den arkeologiska kontexten som vi hittar dem där. Till exempel vid Ottenby kungsgård på södra Öland. Och där kan man uppleva det här landskapet som är kanske lite grann som stenåldern. Det är öppet, det är lite allvarskänsla över och så kan det säkert ha sett ut på många ställen. Nu tycker jag att vi lämnar mellersta och södra Sverige och så beger vi oss norrut. Berätta allt Magnus! Allt kan vara svårt men det vi såg i programmet och som vi vet är ju att det kommer folkgrupper från olika håll eftersom följer isen. Vi har några grupper som kommer söderifrån. Men vi har också grupper som kommer från nord och, och österut som kommer så att säga från upp mot Nordnorge och norra Sverige. Och de är ganska samtida de här två expansionsvågorna, de här vågorna av människor som kommer in. Då ska vi inte säga att det är stora vågor för det är små grupper som kommer. Men de följer isen och någonstans för ungefär 10 000 år sedan så möts de här grupperna. Då finns det lite grann kvar av istäcket. Ungefär för 9 000 år sedan så kan man säga att då har isen smält bort helt. Och uppe i norra Sverige hittar vi ganska mycket lämningar efter stenålderns människor då också. De ser lite annorlunda ut. Det är mycket små, små tillfälliga platser. Jaktplatser, platser där man har slagit sten eller man har, man har gjort aktiviteter som har lämnat spår. Så att, och sen så, så ser vi också boplatser och gravar som ett av, av lite större omfång. Har ni hittat odlingsytor där uppe också? Inte så mycket. Från, alltså att den här första vågen det är ju innan man börjar odla. Och vi har ju kontinuerligt ett mer, mer nomadiska folkslag som lever lever på eh, rennäring av olika slag, jakt, eh, fiske. Så du har inte riktigt så mycket odlingsytor. Det kan också bero på att vi inte har hittat platserna. Ja, just det. Så hur såg då boplatserna ut i norr? Vi har ju dels ett antal lite större boplatser eh, som kanske är ganska lika de vi har söderut med att man har byggt hus eller hyddor. Men vi har framförallt väldigt många små platser. Platser som, som jag nämnde som kanske är mer eh, kopplade till jakt. De kan vara kopplade till eh, fångstgropsystem eh, som var en jaktmetod man hade. Eh, de kan vara kopplade till fiske eller någon, någon annan form utav, utav sam, insamling. Eh, vi hittar platser där man kanske har suttit och fixat till några verktyg. Antingen att bara fixa till de man har eller skapa nya. Mm. Och såna här hittar vi ganska mycket utav. De finns från Jämtland, de finns i Västernorrland och Norrbotten. Och tittar man på de ytorna som vi på SFV förvaltar så hittar jag flera hundra som troligen är sådana här små boplatser. Väldigt få av de här är undersökta. Och det beror ju på att vi inte har någon större exploateringstryck i den här delen av Sverige. Men vad är en boplats egentligen? Är det liksom ett ställe där man bor hela livet eller bara över natten? Eller liksom? Vad är det för något? Boplatser är ett arkeologiskt begrepp egentligen var platser där vi har uppehållit oss kortare eller längre tid. Och många utav de så kallade boplatserna som vi hittar i framförallt i norra Sverige men även i södra är av tillfällig karaktär. Alltså man har varit där någon eller några nätter. Man kanske har bott där i samband med att man har jagat eller fiskat. Man har behövt eh, fixa till sin utrustning eller så har man hittat någonstans där man kanske hittar sten för att göra utrustning utav. Och sen flyttar man sig där till, till nästa ställe. Eh, ibland kan det Beroende på när det, vilken tid det är på året, alltså man, man rör sig i en del, en del av året och sen flyttar man sig till nästa del för att eh, klimatet förändras, eller temperaturen förändras. Eh, så, att säga, så att man, man följer någon form av gång under året. Tror du man gick liksom tillbaka? Alltså som att man gick i ett varv. Så man hade liksom en vinterbostad, en sommarbostad och så kom man tillbaka sen. Liksom. Mer eller mindre skulle jag säga. Vi har ju platser där man uppenbarligen har kommit tillbaka till exakt samma plats. Mm. Men i många fall så har man kommit tillbaka till ungefär samma område och det är därför vi hittar de här mängden små boplatser. så att, säga. att man, man har inte bosatt, eller gått, kommit tillbaka till exakt samma plats där man var förra året utan man kanske kommer 500 meter bort eller en kilometer därifrån. Och då får man som ett band utav. Däremot tycker man om, precis som i södra Sverige, att, att bo ut med vatten. För man har ju behov av vatten även när man bor på de här korta varianterna. Så att man rör sig på vissa sätt i landskapet. Men ni då på Statens fastighetsverk, hur har ni hand om de här små boplatserna? Eller vad, vad gör ni? Ja, men det kan man säga. Vi förvaltar ju framförallt väldigt mycket mark i norra Sverige, det som kallas renbeteslandet. Och där ligger väldigt många den här typen av boplatser i Jämtland, i Västernorrland och i Norrbotten. Jag kan säga att Vi gör inte så mycket med de här, för de här ligger ute i, i mark som brukar som skog. Eller kanske till samer för renbete och, och, och den delen. Så att de ligger där, de finns på plats. Samtidigt så är det inte heller någon exploatering i de här områdena. Normalt sett så hittar vi saker när man ska bygga någonting. En Ny väg, en ny järnväg, nya bostadsområden. Ah, som den där eh, i rondellen som vi såg i första avsnittet. Ja, precis i, i Linköping. Eh. Och då, då blir det då tar man och att man tar bort fornlämningen och dokumenterar den. I det här fallet så hamnar den på ett museum så att man kan se den på det sättet. Okej, okay. så att när vi nu kommer att exploatera hela Norrland med diverse batteritillverkningsfabriker, och så, då kommer vi hitta gånggrifter och Kanske inte gånggrifter, för just den kulturen har nog inte sträckt sig så långt ut, men vi kommer definitivt hitta mer fynd av stenålder och kanske saker som ger oss en ny bild av hur man levde på den tiden. Saker som vi inte har hittat för vi inte har gjort de storskaliga undersökningarna innan. Mm, kanske har sablar av ben där uppe som ni inte har hittat förut? Man vet inte. Nej, det vet man inte. Jo, men Det har ju varit ganska mycket fokus på boplatser och ställen där människor möttes. och sådär. Men de var ju liksom tillfälliga, eller... Ja, man stannade inte där hela tiden. Men sen, helt plötsligt, så blev vi bofasta i Sverige. Och i programmet då fick man ju se en liten stenåldersby, eller åtminstone ett hus. Vet man att det såg ut så här? Man kan väl säga att Det är en kvalificerad gissning. Någonstans i samband med att vi börjar bruka jorden så blir vi ju kanske inte helt bofasta, men mer bofasta. Vi kanske rör oss runt i några få lokaler som vi kommer tillbaka till mycket tydligare. Och då får vi det vi kallar de lite större boplatserna med flera hus och liknande. Att vi vet ungefär hur de ser ut, det är att vi kan beräkna storleken utifrån det vi hittar. Vi hittar ju det som så att säga, avtrycket av huset i marken. Vi hittar stolphål som är nedgrävningar där stolparna har stått. De visar hur stora stolparna har varit, kanske lite grann hur de har varit riktade. Vilket gör att man kan få en idé av hur stort huset har varit, hur högt huset har varit. Ibland hittar vi också kantrännor. De visar på hur väggarna har varit uppförda. Kanske också om de har varit vinklade eller så, att rakt upp. Och ibland kan man hitta lite material som man kan gissa sig till vad man haft för material. Vad kan det ha varit för något då? Ofta så är det ju kanske att man hittar mindre stolpar, pinnhål kallar vi dem ofta. Alltså du har tagit unga träd som du har sett väldigt tätt in till varandra. Man kan hitta saker, lerklining eller att alltså man har på något sätt dragit på jord eller lera som har torkat för att isolera. Det är den typen av utav, utav fynd vi hittar i huskropparna. Sen hittar vi också det vi kallar grupphus. Ofta finns de här lite blandade mellan varandra. Och grupphus är att man har, man har grävt, inte i en djup men man har grävt ner lite grann i marken och som byggt som en hydda eller ett mindre hus ovanpå. Ofta tolkas de här som någon form av förrådsbyggnader eller att det är någon form av, kanske där man har gjort en specifik aktivitet som man inte vill göra i sitt bostadshus. Mm -hmm. men, så det finns en mängd olika hus och på, när vi tittar på de här så ser vi lite grann på hur har man organiserat boplatsen, vad gör man på den? Är det framförallt keramik eller är det stenhantverk? Eller gör man det på olika ställen? Har man djur? Vilka djur har man? Vilka äter man? Mm, just det. Eh, sådär. Men du, då tänkte jag på en grej. Det är ju den här trattbägarkulturen vi pratar om. Mm. Och eh, de höll ju på och pyntade sina trattbägare. Höll man på och pyntade hemma? Hade man krukväxter? Jag tror inte man hade krukväxter, åtminstone inte på det sättet som vi tänker oss idag. Det finns ett antal föremål som man pyntade på olika sätt. Dels finns det keramiken och det var många av de här olika senapskulturerna som gjorde på olika sätt. Det kan vara geometriska mönster, det kan vara kamavtryck, det kan vara eh, gropar och på lite olika sätt. Och det har också gett namn till de här lite olika trattbägare, i grupp, keramiker etc. Fanns bärnstensdraperiskulturen tror du? Inte draperi tror jag inte, men mm. bärnsten finns ju definitivt. Och sältänder som man har, eller olika andra små tänder från djur som man har borrat igenom. Och antingen kanske man har haft det som halsband eller man kanske har satt fast det i håret eller på kläderna. Eller på föremål på olika sätt. För antingen för att kanske ladda dem med någonting eller för att det var vackert. Mm. Så du tror alltså inte att det var så mycket ryschpysch i stenåldershusen? Nej, inte om man tänker sig på så sätt som man dekorerar ett hus idag. Sen fanns det säkerligen, man gjorde säkert det så snyggt man kunde. Ja, och man gjorde ju som sagt sig själv så himla snygg. Jag såg ju i programmet att de hade fjädrar i öronen och de hade snygga halsband och sådana där grejer. Och när de höll på med det i avsnittet, där dyker ju upp en stilig kar från jägar gänget <laughs> Och då tänkte jag faktiskt så här, hur kommer det sig att liksom bondegänget och jag kan samla gänget inte ja, gängade? Det, det tror jag nog faktiskt att man gjorde. Eh, sen är det svårt att säga hur stort det, det utbytet var eller hur ofta det skedde. Eh, vi har idag början på en forskning vad det gäller DNA. Men det är ganska få individer som vi har material ifrån som man kan göra de här analyserna på. Så det kanske kommer förändras över tid ju mer sånt benmaterial vi får som man, som man kan få ut information av. Men det är ju en ganska liten befolkning vi har totalt sett i Sverige och över Skandinavien. Så att jag är ganska säker på att det har förekommit ett antal olika interaktioner mellan människor från olika grupperingar och olika delar av Skandinavien. Interaktioner, mm. <laughs> Men du sa att eh, vi är inte är så himla många som bor i Sverige under den här tiden. Hur många kan det liksom handla om? Ja, det finns ju inga exakta siffror, men det finns en del beräkningar. Och jag har sett lite olika från någonstans kanske 25 50, 50 000 när stenåldern slutar. Eh, så att, eh, som kanske tätt tätort och kommun tillsammans, någonstans däromkring var vad vi hade totalt då. Mm. men Jag måste bara fråga, du som är arkeolog, vad är det coolaste du har hittat? Det är en fråga man brukar få. Och nu när jag jobbar på SF så är jag inte ute och gräva längre för att vi är ju inte uppdragsarkeologiska på det sättet. Men jag har ju gjort det och några av de fynden som är de roligaste jag har varit med och hittat är dels på en av våra fastigheter, Ottenby kungsgård, där jag var med och grävde en stenårs på plats. Och då hittade vi fynd av en fågel som heter havssula som normalt sett inte finns i Östersjön och det finns väldigt få fynd av det i, i stenålderskontext. Hur kom den dit då? Ja, troligen kanske den har drivit iväg med, de här kan ibland, de kommer från områden i norra Danmark, Irland, Skottland och kan ibland så här, röra sig på, på lite fel, det kan vara vindare, det kan vara ett år kanske lite gynnsamt för dem att förflytta sig. Men ätit den har man troligen gjort på den där platsen. Så det var kul att hitta. Ett annat var när jag grävde för E22 norr om Sölvesborg vid Norge. Ungefär där Sweden Rock kör nu för tiden. Så var jag med och hittade ett fynd som har visat sig vara kanske den första framställningsplatsen av någonting som liknar surströmming. I det här fallet så var det mer mört, så kanske surmört. för 9000 år gammalt. Ew. <laughs> Men det var inget du kunde smaka på eller? Nej, det var ju bara ben. Vi, vi hittade väldigt, väldigt mycket fiskben i en koncentration. Som visar på att troligen så har det varit, eh, man har då samlat mycket, mycket av de här fångsterna, kanske i någon form av skinnpåsar, grävt ner dem. Och sen har man troligen lämnat platsen och kommit tillbaka så det har blivit som ett skafferi så att säga. Och det visar ju också på att vissa platser känner man till och kommer tillbaka till med viss regelbundenhet. Mm, just det. Men när du hittade den här, vad sa du, surmört? Ja. Var liksom hela arkeologgänget blev helt lyckliga och... ja, Det, det kan man säga att det tog ett tag innan vi förstod vad det var. Det gjorde vi inte under grävningen. En kollega till mig som gjorde en osteologisk analys, alltså en benanalys, tittade på det här och gjorde en avhandling. Och i det arbetet så kom han fram till att det sannolikt bör ha varit en, en plats där man har framställt någon form av surströmmingsliknande produkt. Men hur är det då när man liksom hittar någonting som man känner själv att hjärtat liksom hoppar till lite? Hur, hur gör ni då? Vad händer liksom? Det är lite olika. Eh, vissa fynd kanske du inte upptäcker direkt men vissa saker förstår man ju på en gång att det här är något speciellt. Och det är ganska vanligt att man har något som kallas fyndtårta, någonting att fira att nu har vi hittat någonting som är Lite mer än vad vi kanske trodde skulle finnas eller vad vi verkligen hoppades på att det skulle hitta. I en kan det vara att man hittar ett hus till exempel. eller Det kan vara att man hittar ett specifikt fynd som man tror ska finnas, en yxa eller något liknande. Fick du en fyndtårta när du hittade den där fågeln? Nej, det var samma sak där. Den upptäckte vi faktiskt i efterhand. Det är ofta så att man får upp mycket material och det är när man sitter och analyserar materialet sen som man verkligen förstår vad det är man har hittat. Så du har två innestående fyndtårtor? Jag har enkelt. två innestående fyndtårtor på det. Mm, bra. Hör ni det? <laughs> Men det måste ju också vara väldigt speciellt att jobba som arkeolog, att, att verkligen vara så himla nära och faktiskt kunna få ta på historien. Hur, hur är det liksom för dig, när, när svindlar tanken för dig? Ofta så är det när man förstår sambanden mellan olika saker. Alltså man, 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 man inser att nu står jag inne i en hydda eller jag förstår varför man lagt boplatsen här och gravarna där borta. Eller. På något sätt man får en känsla för den platsen man är och det är ju ofta när man har grävt ett tag på en plats eller man har varit ute och inventerat en plats och börjat förstå sammanhangen. Hur, hur, hur ligger det här i landskapet? Hur är det att hitta en kropp? Kroppar är ju det är ju ett av de viktigaste arkeologiska materialen vi har, men det är ju också en människa man hittar. Och det är kanske då man kommer närmast forntiden på något sätt. Då är man ju väldigt nära en individ. Då gräver man fram ett skelett så börjar man ju fundera på vem är det man, man gräver fram. Hur har den här personen levt? Vem var han eller hon? Och Ibland kan man ju se märken, märken som visar på någonting. Det kan vara skador, eller det kan vara tecken på sjukdomar, undernäring, och liknande. Så att där kommer man ju väldigt nära individen. Mm. Ja, det förstår jag. Men om du fick åka tillbaka till stenåldersperioden, den här jättelånga, hur många generationer sa vi att det var? 370 över hela stenåldern ungefär. Precis. Någon av de generationerna fick du hoppa rakt ner in i för att få svar på någonting som du undrar över. Vad skulle det vara? Det är väldigt svårt att säga. Det finns många saker. Dels så skulle det vara alltså, bara kul att se hur de interagerade med varandra. Eh, höra språket, mm. om man nu någon form av språk hade man ju hur det lät. Hur man uttrycker sig mot varandra. Men det finns en sak till som vore jättekul. När vi börjar bli bönder så är det sannolikt så att vi också börjar göra alkohol. Det finns ganska mycket som visar på att alkoholen följer bondetraditionen så säga, från Mellanöstern. Och uppåt. Man har troligen gjort alkohol på lite olika sätt tidigare men det ger en, möjlighet, en större möjlighet att göra alkohol genom att man får, när man odlar så får man tillgång till gäst och man har en större chans att man får en alkohol varje gång. Och de här tidiga spritsorterna vore kul. Nu är det kanske inte sprit på det sättet men det är ofta födelsedagsmassor, kanske någon form av vällingliknande produkt mitt emellan öl och, och mjöd och kanske någonting annat. Nog egentligen inte säkert gott, men det vore, det vore kul att få den där hur smakar det för de första som, som lyckades skapa en någorlunda stabil process för att göra, göra någon alkoholhaltig dryck. Ja, ja, jag skulle säga ja, jag håller med, men det gör jag faktiskt inte. <laughs> <laughs> ja, det finns en del lustiga drycker som fermenterad hästmjölk och sådär som inte alltid är det, kanske det godaste. Nej. Men vad hade man en till då tror du? Vad fyllde den för funktion för människorna? Det sannolika är, åtminstone inledningsvis, är ju att det ha, har koppling till någon form av erit. Eh, man kan tänka sig att man dricker, alltså man uppnår någon form av fylla eller liknande där man upp, tycker sig uppnå tillstånd där man kanske har närmare, lättare att få kontakt med andevärlden eller gudar eller förfäder. Eller vad man nu hade för religiös eh, synpunkt. Eh, så det kan, man, man kan också tänka sig att det kanske var offer. Eh, det kan man tänka sig mycket av det man odlar i början, för man odlar inte särskilt mycket egentligen. Det är inte så att man i den första, första bonde-bitarna gör så mycket att man kan föda en familj över ett år eller så. Utan det kan bli några bullar, det kan lite gröt, det kanske blir någonting annat. och Det kanske är sånt som man snarast använder för att offra till gudarna eller till förfäder eller liknande. Mm -hmm. Ja det är ju verkligen nytt för mig. För det är ju så lätt att tänka sig att när man säger att man har blivit bofast mm. att man då ser de här stora fälten. Men ja, okej, okay. så då, man, man odlade för, för sitt egna lilla spritbruk då? Tror det du. kan vara delvis åtminstone. Så, men vi får nog tänka oss att de här första bönderna, de har, det är ganska små jordbruk. Och det är en liten, liten del utav så säga, det man lever på. Och ofta är det som blir exklusivt är det som är värdefullt. Och även om man inte har en pengaekonomi som vi har idag så blir kanske ekonomin istället att man har råd att ge det här till gudarna eller man har råd att offra eller något liknande. Just det. Men du, om vi ska nyktra till nu då. Vi har ju rört oss runt lite i landet och pratat om platser som Statens fastighetsverk förvaltar idag. Om du skulle komma med din topp tre-lista på ställen man borde besöka för att få liksom en känsla för stenåldern. Vilka ställen skulle det vara? Ja, men Då skulle jag välja Alvastrapolbyggnaden som vi har pratat om är en väldigt speciell plats. Även om man inte ser så jättemycket på platsen så kan man uppleva var man bosatte sig. Det är fortfarande en våtmark och det finns, det finns skyltar där som man kan läsa om. Det finns möjlighet att parkera. Den andra är ekornavallen med den här stora gånggriften. Den som inte är sprängd. Den som inte är sprängd. Och den ger, det är ett väldigt visuellt uttryck på hur man tog hand om sina döda. Och den tredje skulle vara vara kungsgård. Ja, den nämnde du ja. lite snabbt. Ja. Och där ser man ju kanske inte stenåldern i markytan. Men man ser stenålderslandskapet som ligger precis söder om gårdsbyggnaden. när Man rör sig ner i landskapet och man är ute på allvaret som tror ni är en miljö som inte är helt olik eh, den här lite karga miljön som nog var på många ställen under delar av stenåldern i alla fall. Ja men tack! Tre toppentips. Jag vill se på byggnaden i alla fall. Det låter bra. Om vi ska spola fram till nutid nu då. Vilka delar och beteenden som vi vet om stenåldern kan vi se liksom i vårt moderna Sverige? Jag tror att vi kan se mer än vad vi tror. På många sätt så är vi samma människa idag som vi var för 10 000 år sedan eller 15 000 år sedan. Sen har vi andra saker runt omkring oss, men eh, vi har ju fortfarande ett visst flockbeteende i, i vissa situationer. Det härstammar troligen kanske ännu längre tillbaka än den stenålder vi har i Skandinavien. Men framförallt så kan vi ju se att vi gillar att bo vid vatten. I stenåldern borde man gärna vid vatten, man borde gärna nära vatten och det är där de flesta av oss vill bo idag också. Ja, det är ju sant förstås. Nu är vi ju till och med strandskydd. så Det hade man inte då? Troligen inte. Nej. Du, jag skulle så himla gärna vilja prata mer med dig om det här och hur länge som helst. Men vi hinner faktiskt inte mer den här gången. Men du kommer ju tillbaka nästa vecka, Absolut. eller hur? Och Då så ska vi prata om metallernas tid. Och du som lyssnar, om du har en fråga, ja men ställ den. Antingen till podcastsfv.se eller så kan du skicka DM till Statens fastighetsverk på Instagram eller Facebook. Följ gärna och skriv så får Magnus svara. Tack för idag, vi hörs!